blå ringhörnan. En aggressiv grappler som inte behövde mer än 30 sekunder på sig för att avgöra sina två senaste proffsmatcher. Han har ett rekord på 5 vinster och endast en förlust. Från Team Duka i Frankrike, Kevin McKellion! McKellion. Och han möter i den röda ringhörnan en rutinerad göteborgare som har tävlat i 5 år som amatör och proffs. Han har ett rekord på 3 vinster, 2 förluster. Han representerar Gladius MMA, Kristoffer Wassberg! Marcus här bredvid mig är alltså klubbkompis med Kristoffer. Nu tittar du så att du läser honom. Du läser hans energi och vilken fokus han har. Vad tänker du? Ja, det har hänt något med hans närvaro efter skadan. Så det är någonting som är positivt sett. Oj, oj, bra knä. En bra nedtagning. Otroligt aggressiv. Verkligen. Utan triangeln, eller inte triangeln, utan... Satt han i den faktiskt. Han hoppar in i den. Nej. Han måste jobba uppåt där. Det verkar inte som han sitter. Man ser att örat börjar försvinna. Nej, guillotinen är... Nej, han kommer ur den. Om inte han får nytt grepp på den. Han måste få in handen. Där, ja, skönt. Vad han är aggressiv fransmannen. Härligt. Jag missade han precis. Ja, men det är en bra... Ser du... Att han satsar det gör att han får passeringen. Passeringen, precis. Och det tycker jag är bra. Jag tror många missar det. Det här är en duktig kille. Akta nu svep. Han har... slår han helt rätt bra. Och där är Neon Belly. Ja, nästan. Men... Han försvarar det bra också. Men här ser man ju Kesos tyngd. Så det här nya som inte jag sett innan. Han känns mycket större också. Ja. Visst gör han det? Där, nu. Nu har han kontroll. Ja, han är duktig med benen under där, men han passerar till. Ja, snyggt. Där. Bra. De är riktigt tunga. Det där är inte roligt. Att ligga där. Hoppas inte bröt handen där, precis. Han slog full kraft i mattan. Ja, jag tror han bromsade upp lite faktiskt. Ja. Men han... Där. Äta benet nu här. Äta benet. Ja, det är nog infara. Ja, infara. Ja, där behöver han komma upp snabbare, Keso. Ja, bra knä. Verkligen. Han är helt vild den här fransmannen. Ja, där har han sin. Kommer den. Han sitter. Ja, det är klart. Ja. Och det är helt, han är en helt annan fighter. Han drog av honom huvudet, tror jag. Jädrar. Han är helt annan. Det är otroligt. Här var kul att se. En jättefin... Guillotine, va? Jag var tagen där. Ja, det var fantastiskt. Härligt. Det var riktigt. Han är helt annan. Alltså, han har utvecklat sig något så fruktansvärt. Ja. Det, jag är inte van vid att se att de kan göra sådana. Verkligen ta allt det han har svar på. Det blev en snabb match. Som sagt, som de sa, det kommer högt tempo. Det var det ju. Ja, älskar den här energin. Om man hade fått den här anstormningen på sig för... Innan hans skada så hade hans huvud wobblat mer. Ja. Och han hade varit... Alltså nu var den stabil. Han tog det, han höll ihop det och jobbade bra. Men det här är otroligt mycket bättre. Kul. Efter 1 minut 55 sekunder in på matchen så har vi en vinnare. Det är submission på giljotin. Kristoffer Keso Wassberg! Men han satt tufft själv i guillotine precis i början. Ja. Ja, det var tufft.